Då ska vi lära oss om omslag. Jo, vi har lärt oss att elektronerna som passerar en ledning skapar en ström. Och de här elektronerna, för att de ska kunna passera en ledning så behöver de en kraft. Alltså det måste väl finnas en kraft som tvingar dessa elektroner genom ledningen. Och då har vi lärt oss att det kraften kallas för spänning. Spänningen är betecknad med bokstaven U, strömmen med bokstaven I, motståndet med bokstaven R. Alltså de här tre storheterna U, I och R, det vill säga spänning, ström och motstånd, de har en relation med varandra. Det finns en matematisk samband mellan dem. Och för att komma fram till det matematiska sambandet så räcker det att tänka lite logiskt. Nämligen så här, om vi ställer frågan vad händer med strömmen om vi ökar spänningen och om vi håller motståndet konstant? Jo, när vi ökar spänningen så ökar den elektriska kraften eller V-kraften som tvingar elektronerna i rörelse. Och naturligtvis, ju större spänning, större kraft, då är det fler elektroner som tvingas i rörelse. Det vill säga strömmen ökar. Alltså, vi kan dra en logisk slutsats. När man ökar spänningen så ökar strömmen. Samtidigt kan man dra också en annan slutsats. Om man minskar spänningen så minskar strömmen. Hur kan vi beskriva detta matematiskt? Jo, det matematiska sambandet ser ut enligt följande. U är lika med R gånger I. Alltså spänningen är lika med motstånd gånger ström. Om vi gör om denna formel så får vi en annan formel, nämligen I är lika med U delat på R. Eller det tredje fånget R är lika med U delat på I. Alltså vi har tre formler. U är lika med R gånger E, I är lika med U delat på R och R är lika med U delat på I. Alla dessa tre formler är egentligen en och samma regel eller lag, det vill säga omslag. Det som är gemensamt för dessa formler är att vi måste veta storleken på två storheter för att beräkna den tredje. Alltså antingen måste vi veta R och I för att beräkna U, eller vi måste veta storleken på U och R för att beräkna I, eller så måste vi veta storleken på U och I för att beräkna R. Låt oss ta följande exempel där vi använder oss av omslag, där vi gör olika beräkningar. Här har vi en bild på en elektrisk schema bestående av en spänningskälla som egentligen är ett likspänningskälla på 12 volt och en resistor som är ansluten till denna spänningskälla med storleken 18 ohm. Och vår uppgift blir att beräkna strömmen. Alltså beräkna strömmen om spänningen är 12 volt och man har anslutit en resistor på denna spänning och resistorn har värdet 18 ohm. Vi kan matematiskt skriva att U är lika med 12 volt. Motståndet R är lika med 18 ohm. Och då ska vi beräkna strömmen I. Vi skriver I är lika med frågetecken. Alltså det är det vi kan nu, alltså vi kan spänningen, vi kan motstånd, men vi kan inte ström. Alltså nu kan vi två storheter och vi måste beräkna den tredje. Och det gör vi genom att använda oss av omslag, sa vi. Och enligt omslag är U
I egentligen lika med U delat på R. Det vill säga 12 delat på 18. Och om vi använder oss av miniräknare så får vi att I är lika med 0,66 ohm. Alltså nu fick vi värdet på strömmen I. Nu tar vi en annan exempel. Vi ska fylla i följande tabell. Och de här storheterna ska vi beräkna radvis. Alltså vi kollar varje rad. Om vi kollar första raden så har vi följande. Vi har spänningen U på första raden är lika med 230 volt. Strömmen I är lika med 2 ampere. Och så motståndet är obekant, alltså vi vet inte storleken på motståndet. Nu måste vi beräkna det. Enligt omslag är R lika med U delat på I. Så i det här fallet blir det 230 delat på 2. Om vi delar 230 på 2 så får vi 115. Och vi vet att motståndet mäts i ohm, så det är 115 ohm. Så svaret är R lika med 115 ohm. Vi kan ta nästa rad. Men före vi gör det så skriver vi i tabellen 115 ohm. Jag ska försöka skriva här. 115, alltså 115 ohm. Första raden. Och nu till nästa rad. Om vi kollar rad 2 så har vi spänningen U är 12 volt. Och så har vi motståndet R är lika med 400 ohm. Då ska vi beräkna strömmen I. Och då använder vi oss av formeln U blir lika med, eller egentligen inte U, vi måste beräkna I alltså. Så skriver vi I lika med U delat på R. Och då blir det 12 delat på 400. Och när vi delar 12 med 400 så får vi följande. Vi får 0,03 ampere. Eller om vi omvandlar det till milliampere så får vi 30 milliampere. Så vi kan mata in här 30 milliampere. Och nu kan vi försöka alltså lösa uppgift i rad 3. Om vi kollar på rad 3, där har vi angivet det vi vet. Alltså vi vet att strömmen I är 0,2 ampere. Motståndet R är lika med 5 ohm. Och då ska man beräkna spänningen. Alltså spänningen är obekant. Och då använder vi oss av formeln U är lika med R gånger I. Det vill säga 0,2 gånger 5. Om man gånger 0,2 med 5 så får man 1 volt. Så vi fick svaret 1 volt. Alltså en gång till om vi sammanfattar omslag. U är lika med R gånger I.
dessa tre formler. För att lättare komma ihåg de här formlerna så har man en metod, alltså man kallar det här metoden för triangelmetoden. Så man har en triangel där man anger de här tre storheterna. Och nu beroende på vilken storlek man ska beräkna. Om jag ska beräkna u så döljer man u och kvar har man r gånger i. Alltså u är lika med r gånger i. Ska man beräkna r så döljer man bokstaven r, så kvar har man u delat på i. Och sen ska man beräkna i så döljer man i och kvar har man u delat på r. Alltså det är lättare att komma ihåg med de här formlerna med hjälp av triangelmetoden. Ja, det var allt för dagens lektion. Jag tackar för mig.